och välkomna tillbaka till min kanal. Detta känns lite konstigt för att jag har haft en liten bloggpaus. Det är inte så lång tid, alltså det är bara några dagar. Men ändå, man kommer lite ur det när man inte gör det så här typ varje dag. Jag hade tänkt att jag skulle handla på Maxi, men jag funderar lite på om... För jag tänkte att jag ska gå dit, men jag funderar lite på om jag ska kanske vänta på Sebbe så att han kan följa med. För han ligger och sover just nu. Eller om jag bara ska gå dit själv, för att jag vet att han vill spela. Det har ganska nyligen släppts ett nytt spel som han håller på med. Och jag vet att han vill spela det. Jag hade också tänkt att jag skulle spela. För att det skulle släppas ett nytt Sims. Skulle släppas den 17. Men allting blev helt uppskjutet. Så det har inte släppts. Men när ni ser på detta så har det släppts. Men jag trodde att jag också skulle få spela. Men det har jag inte fått göra. Så det har varit lite tråkigt. Fuck, jag glömde ju min ryggsäck. Okej, jag bara glömde ryggsäcken. Ja. Jag tog en liten extra runda för att jag ringde till min moder när jag var ute och gick och så pratade så jag... Jag typ bara gick så här upp och ner i gatorna här där vi bor. Men jag handlar lite på Maxi. Alltså mina favoritmärke på snabbnudlar, det är ju det här. Jag tycker de är godast. Men de hade knappt några på Maxi. Men jag köpte två med dippsmak. Sen så köpte jag 4 av champignonsmaken. Och jag köpte 4 av kryddstark. De här har jag aldrig testat. De ser ut så här. De här är ganska dyra. De kostar 20 kronor. Och sen så är Sebbes favoritsmak på nudlar är räkor. Så jag köpte 2 sådana här och testade och se om de är goda. Och sen typ hela anledningen till varför jag ville gå till Maxi. Alltså jag tänkte på det här hela veckan. Det är att jag skulle gå till Maxi och så skulle jag köpa semlor. För att semlor har blivit min favoritbakelse. Även fast jag inte tycker om andemassa. Men nu tycker jag det här är så jävla gott. Så det fick bli var som sån här. Mitt hår blev jätteäckligt och svettigt för jag hade mössa som ser det blä ut. Vilken semla? Vilken vänster? Semla, vilken semla? Selma! Vilken semla vill du ha? Nej, men varför väckte du henne i onödan? De vill ju också. De vill ju inte ha. Nej, men de vill ju vara nyfikna. Mitt favoritsätt att göra snabbnudlar på det är ju att bara hälla på kokande vatten och sen bara låta det ligga i några minuter fram tills nudlarna blir tillagade. Jag la även på lite tofu och lite mer mättnad. Starkt. Alltså de där nudlarna var alldeles för starka. Alltså jag har ont i mina läppar. Det är därför de är så röda. Jag tycker liksom om mat som smakar mycket. Som är starkt på det sättet att man känner mycket smaker. Men jag tycker inte om alltså mat som är så här bara rent ut starkt. Så att man typ... För alltså jag tycker inte man kan inte känna några smaker om det är starkt. Är det starkt så är det bara starkt. Och det starka... Förstör smakerna på allting annat. Och så var det med dessa nudlarna. Plus att jag har jävligt ont i mina läppar. Så det var ingenting för mig. De där nudlarna. En sak som jag har märkt med den här ögonskuggspaletten som jag använder. Jag tänkte på det varenda gång jag har sminkat mig. Det är att
Som ni kan se, det faller ner ögonskugga hela här. Så jag blir typ helt lila här under dagen. Och det är liksom inte under tiden jag sminkar mig som det händer, utan det är under dagen som det bara faller ner. Och blir jättefult. Så nu precis så bytte jag ut ögonskuggspaletten mot en annan. För att jag är så trött på att det här händer. För att det förstör resten av sminket totalt. Det här blir nog en lite mer pratgladare vlogg än mina vanliga vloggar. Men jag har lite så här små saker som jag tänkte att jag ville dela med mig av till er. Februari har inte varit en alls bra månad. Och ni har säkert märkt det på min kanal. För att jag har bara lagt ut en video i veckan. Det vill jag absolut inte göra. Mitt mål är ju 2 videos i veckan. Gärna fler om jag hinner med. Men jag har inte mått alls bra den här månaden. Allting har bara gått emot mig. Och jag har bara mått skitdåligt. Och har inte direkt orkat göra någonting överhuvudtaget. Och det har ju resulterat i att jag har bara liksom lyckats kunna få ut en video i veckan. Och jag är så himla glad och tacksam att jag faktiskt kan välja att ta lite ledigt. Jag har ju planerat in att jag har skulle vlogga och sånt här, men jag har inte gjort det för att jag har mått dåligt. Så istället för att jobba så har jag faktiskt tagit det lugnt och försökt göra saker som jag tycker är kul. Försöka ta det lugnt. Jag har spelat väldigt mycket Sims. Det har faktiskt hjälpt mig väldigt mycket. Och jag är så himla glad och tacksam över att jag faktiskt kan göra det. För det har jag liksom aldrig haft någon möjlighet att göra innan. Utan då har jag bara fått fortsätta i samma tempo. Och sen har jag bara liksom kraschat totalt. Mina planer är ju att det kommer komma mer material i mars månad. Jag uppdaterar ju en gång i veckan minst. Och när jag gör det så gör jag ju det på söndagar. Men jag ska faktiskt byta dag. Istället för en video på söndagar så kommer det komma upp en video på onsdagar. Och det kommer alltid komma en video på onsdagar. Det är liksom, det blir inte mindre än en video. Och den videon är på onsdagar klockan 18. För jag känner så här att alla uppdaterar på söndagar. Och jag tycker det är så tråkigt att man så här går in på YouTube och folk man prenumererar på. Alla har lagt upp en video på söndagar. Och jag förstår varför, för det är typ då man får mest tittartid. Men jag tycker det är så tråkigt, för liksom jag vill inte se 13 vloggar på en söndag. Jag vill kunna se vloggar lite då och då. Alltså kanske en måndag, kanske en onsdag, kanske en torsdag. Jag har även tänkt att jag ska fortsätta med mina livestreams. Nu har jag gjort 2 i månaden. I mars kommer det inte bli så, för att ni kommer få se varför. Men jag kommer vara lite upptagen med annat. Så blir det faktiskt bara en livestream. Men annars så försöker jag sikta på 2 livestreams i månaden. Jag tycker det är jättekul att göra livestreams, för att det blir ju lite mer, alltså det blir ju mer relation mellan mig och er. För att då kan man ju liksom prata direkt och prata om saker, och jag kan ju ställa frågor till er och ni kan ställa frågor till mig, och vi kan liksom prata mer än vad det blir i en vlogg. För här, ni kan ju inte prata med mig nu. Jag tycker det är roligt att göra lives. Och jag tycker det är kul att prata mer med er. Och umgås och sånt här. Så det är någonting jag kommer fortsätta med. Just den här veckan så håller jag på att göra ett arbetsprov. Och jag har sagt att jag ska bli färdig med det denna veckan. För att jag ska söka en utbildning som jag hittat. Och jag kommer inte berätta vad det är för någonting. Jag har nämnt det här på Instagram. Och det var jättemånga av er som frågade vad det var. Men jag kommer inte dela med mig av det. Om det är så att jag kommer in på den här utbildningen och jag börjar plugga, så kommer ni få reda på vad det är i höst. Alltså det kommer inte kunna gå att inte märka vad det är. För att om det nu blir så att jag börjar plugga, så kommer det liksom, det kommer vara mitt liv. Det är vad mitt liv kommer bestå av. Det är det här plugget. Och det är en utbildning som liksom är enkel att få mig att dela med mig av. Ni kommer få vara med mycket i det jag gör, och jag kommer kunna dela med mig mycket av själva utbildningen till er. För det är den typ av utbildning, det är det jag kan säga. Om det nu blir så att jag faktiskt börjar plugga, så kommer ni få reda på det i höst vad det är för någonting. Men jag vill inte dela med mig av vad det är nu. Det är i alla fall ett arbetsprov som måste göras när man skickar in sin ansökan. Och det har jag hållit på med nu den här veckan. Jag är färdig med
första delen. Så jag har bara del 2 och del 3 kvar. Och det har jag tänkt att jag ska bli färdig med denna veckan och lämna in på söndag så att det är gjort. Det ska inte vara inlämnat det här datumet, utan det är faktiskt typ 2 månader till man har på sig. Men jag vill bara bli färdig med det, få det överstakat, få det inlämnat. Om man kunde få feedback och sånt här om man lämnar in det tidigare. Alltså jag har känt mycket så här att jag typ, jag har ingenting att dela med mig av. Jag har ingenting, alltså det händer ingenting kul i mitt liv, jag har ingenting att visa. Vloggar där jag faktiskt gör saker i, typ åker någonstans, gör någonting, åker iväg på någon rolig grej. Ni tycker inte om att titta på det. För att det är alltid sådana vloggar som får sämre visningar, medan som jag är hemma och gör saker hemma och pysslar med saker i hemmet, det tycker ni om att titta på. Men jag känner att det finns ändå en gräns till hur mycket, alltså hur många gånger ni kan titta på mig när jag skrubbar toaletten liksom. Jag tycker det blir alldeles för tjatigt och det blir tråkigt för mig att spela in och det blir tråkigt för er att titta på. Och jag har liksom så här känt att jag har inte någonting att dela med mig av. Jag tror mycket också det är alltså årstiden vi är just nu. Det är liksom februari, vädret har varit pissskit. Det har varit kallt, det har regnat typ varenda dag, det har varit storm. Alltså det är verkligen så här jättetråkigt. Det finns inte så mycket att göra. Man är väldigt begränsad i vad man kan göra på vintern tycker jag. Alltså det är därför jag inte tycker om vintern. När det är sommar i alla fall, då hade jag kunnat gå ut och promenera någonstans. Och det hade liksom man kunnat njuta av, medan så nu är det hemskt att gå ut för att det är så jävla kallt. Jag hade kunnat åka till stranden. Alltså ni vet, det finns så mycket mer man kan göra på sommaren eftersom man kan vara utomhus och göra aktiviteter utomhus. Nej, alltså jag har bara liksom inte tyckt att det har varit värt det, för att det har varit tråkigt. Och liksom om jag tycker det är tråkigt, då kommer ni också tycka det är tråkigt. Jag ville bara ge en liten förklaring till varför det har varit som det har varit. Jag tycker att ni förtjänar att veta det. När ni liksom följer mig och engagerar er i mitt liv. Vi ska gå till Ica, det regnar faktiskt så det är skittråkigt. Jag hade fått fram mig lite typ av måndag idag. Så egentligen så skulle jag ju handlat innan jag var på Maxi. Men vi ska handla lite snacks till helgen i alla fall. Se vad vi hittar. Det är inte jättestort snacks på vårt lokala Ica. Men vi kanske hittar något kul. Efter vi kom hem så satt jag bara och höll på med det här arbetsprovet. Där är liksom mer än en del i en del. Del 2 är typ 3 delar. Och jag vet inte alls vad jag ska göra på del 3. Har inte kommit på någon bra idé alls. Mina ögon så limmar ihop sig. Jag har råkat få lim här typ så. Ögonen, jag vet inte, kolla. De typ så fastnar. Det snöar just nu. Selma! Pappa! Selma! Selma! Alltså sluta, hon tror ju att du blir av med henne på riktigt. Hej, det är vi ju. Vad gör mamma? Typ i början på denna veckan så köpte vi rostbröd och ost och lite sånt här så att vi kunde äta mamma mackor hela veckan. Så det är det vi äter idag också. Alltså det är så gott. Kolla så gott. Hej Emma.
Kan hon ha haft igång på att tegla på något samtidigt? Nej, det har jag heller inte haft. Vi stänger av dem. Så käften, din ful jävel. Du! Du! Det här kan du ha med, din jävla. Ja, det kan jag ha. Ja, kan du visa vad du är elakt över på dig. Undrar varför jag är deprimerad. Klockan är inte så mycket. Men jag ska ta mitt smink för att jag blir galen. För att jag har så mycket lim på hela ögonlocket. Så fort jag knappt ens har ansiktet så limmar ögat ihop sig. Jag tog faktiskt bara av sminket så här lite snabbt med bara lite micellärvatten. Jag ska tvätta ansiktet sen. Men jag väntar lite för jag ska duscha och sånt sen också. Klockan är inte så mycket. Gud vad mörkt det är. Klockan är bara runt 7. Så jag väntar lite med att duscha och sånt här. Jag köpte Pepsi Max när vi var på ICA. Alltså det är så gott. Det är typ den godaste dricka jag vet. Saker mina naglar. Och sen så har jag sagt att jag skulle göra en story på Instagram. Om hur jag tar hand om mina naglar. Och så skulle jag göra det också. Förstördes det. Och jag hade skrivit asmycket saker. Och jag blev bara skitarg. Och har aldrig någonsin velat skriva om det jag skrev. För att jag blev bara irriterad för att det försvann första gången. Så jag tänkte att jag så här lite snabbt bara ska berätta för er vad jag har gjort med mina naglar. För att jag har alltid haft... Alltså naglar som så här, de har skivat sig direkt. De har varit jättesvaga och liksom inte alls tjocka. Och alltså jag har typ så här aldrig kunnat låta dem växa långa. Men nu, så mina naglar faktiskt blivit jättefina. Jag har ju så här genom åren försökt testa allt. Alla såna här strengthening, nagelbehandlingar, hardening, nail polish och allt sånt här. Allt har jag testat. Ingenting har funkat. Så den här gången så gjorde jag så här att jag har inte använt någonting på naglarna. Alltså jag har ingenting på. För att naglarna behöver också återfuktas. Och jag misstänker att mina naglar har varit väldigt, väldigt torra. Det är därför de har mått som de har gjort. Så jag har ingenting på. Inget nagellack, ingen typ skyddande lack. Ingenting på naglarna. Det är det som har gjort störst skillnad. Jag har alltid en sån här liten nagelolja som står på mitt skrivbord. Så att jag liksom ska komma ihåg att olja in naglarna i alla fall en gång om dagen. Gärna mer. Men ibland så orkar man helt enkelt inte. Men jag har den vid datorn för att där sitter jag ju väldigt mycket. Jag sitter alltid vid datorn varje dag. Så att då kommer jag se den och komma ihåg att jag ska göra det. Sen någonting som jag har gjort nu som jag aldrig har gjort innan. Det är att efter varenda gång jag har tvättat händerna så har jag smörjt in mina händer och mina naglar med en handkräm. Jag använder ingen specifik handkräm. Jag har bara en handkräm stående vid varje vask vi har så att jag ska komma ihåg att smörja in. Och jag har inte hittat någon handkräm som gör så här. Och jag älskar den här och liksom... vill rekommendera den till er. Utan jag använder bara det jag har hemma. Det har gjort så himla stor skillnad. Alltså. Mina händer har alltid varit så himla torra. Jag har jättetorra nagelband. Jag tror att ni kan se det. Alltså även fast nu när jag smörjer in mig så är de ändå fortfarande jättetorra. Och jag har alltid haft väldigt torra händer. Och torr hud överlag. Det är absolut bättre nu när jag är vuxen. När jag var yngre. Så alltså min hud på händerna ser ut som typ reptilhud. Det ser ut som jag flagnar liksom. Jag hade så här mönster för att de var så torra. Det har hjälpt mig jättemycket att smörja in händerna varenda gång jag har tvättat dem. För att då smörjer jag även in naglarna. Och det har hjälpt mina naglar skit mycket. Sen på kvällarna, jag gör inte det här varje kväll. Men jag försöker göra det så ofta som möjligt.
det är att jag smörjer in händerna med olja, vaselin. Och sen så har jag såna här handskar. Alltså jag vet inte om den här oljan är så jättebra egentligen. Det är bara någon jag hade hemma, så jag bara använder den liksom. Så jag bara tar jättemycket olja nu på kvällen. Och smörjer inte in det. Innan jag gör den här handen så ska jag bara ta vaselin. Typ så här mycket. Bara lägger ut lite så här på handen. Och så på med olja på den här handen också. Och det här har hjälpt mig jättemycket med mina naglar och framförallt mina nagelband. För alltså de är så torra och det kvittar vad jag gör typ. Det blir knappt bättre, men det här har faktiskt hjälpt. Alltså mina nagelband är fortfarande torra, men inte alls lika torra som de har varit innan. Och jag har faktiskt slarvat med det här de senaste typ 3 veckorna. Och jag har märkt hur torr jag har blivit när jag inte har gjort det här. Så det här funkar verkligen. Så nu har jag så här jättemycket olja. Sen så tar jag bara vaselinet. Och lägger på en ganska generös mängd bara ovanpå så här. Och sen det som är kvar här bara jag smörjer in lite. Sen så använder de här handskarna. Jag ska försöka länka. Jag tror inte jag kan hitta exakt samma som de här handskarna jag köpt på GKs, men liknande. Så länkar jag det i beskrivningen. Såna här handskar skulle jag verkligen rekommendera om ni har väldigt torra händer, för att alltså det är som när man smörjer in fötterna och tar på sig ett par strumpor. Det är samma sak med händerna. Det funkar skitbra. Och ibland när jag gör detta så smörjer jag även in händerna med en väldigt fet handkräm och ha på dessa. Alltså det här är så obekvämt i början när man inte är van vid att ha handskar på sig. Men jag har på mig dessa och jag kan faktiskt använda mobilen när jag har dem på. Så jag somnar med dessa på och sen så tar jag alltid av mig dem i sömnen. Det kan inte jag styra, det gör jag bara. Det är samma sak med om jag somnar med strumpor, jag tar av mig dem i sömnen. Alltså så mycket tid och pengar jag har lagt på att försöka få starka naglar och liksom... Egentligen det enda jag behövde göra för att uppnå det var att smörja in händerna varje gång jag tvättat dem. Använda lite nagelolja och sen ibland smörja in med vaselin. Alltså så simpelt. Alltså vaselin är ju jättebilligt. Handkrämen jag använder är ingenting dyrt liksom. Så jag, ja... Jag önskar att jag hade kommit på det här tidigare. Jag är astrött. Så jag ska faktiskt försöka somna. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen i alla fall. Och att ni du vet lite varför jag inte har uppdaterat så mycket. Men ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg igen. Hej då!